Min pappa Ulf Svanspå har dött. Han dog i torsdags i förra veckan. I cancer har han varit sjuk. Och nu är jag bärare av pappas tradition på riktigt. Jag hade inte väntat mig att det skulle bli så snart. Pappa var bara 65 år. Men nu blev det så. Jag startade den här kanalen från första början, tror jag, för att hylla pappa. För att föra vidare hans musik och visa hur bra han var. När jag var liten så var jag alltså frustrerad på att de satt hemma och spelade och det lät så jäkla fint och det var nästan ingen som fick höra det. Eller de kanske hade en konsert i Kolsva och det kom 40 pers. Och det är ju fint i sig, det är jättebra, men jag tyckte det var så bra så fler borde få höra det. Och därför så startade jag den här kanalen och spelade in alla låtar jag kunde av pappa och spela in pappa så mycket som jag kunde. Och det är jag väldigt glad för idag, för nu kan många se pappa. Nu kan vi se pappa, vi kan minnas pappa, vi kan höra honom spela, vi kan höra honom prata till och med. Se hur bra han var. Och jag hoppas att ni som följer den här kanalen vill hylla pappa genom att spela pappas låtar och föra dem vidare. För det var hans stora dröm, att musiken skulle spridas. Och jag tror också han ville bli en riktig storspelman, och det kanske han var. Jag vet inte om han visste det, men för mig är han det. Och han var fantastisk på att spela och fantastisk på att göra stämmor, och han gjorde fantastiska låtar. Han är en stor inspiration och hans musik lever. Och minnet av pappa lever. Och jag hoppas som sagt att ni vill vara med mig och dela pappas låtar, sprida pappas låtar och hålla minnet av pappa levande i hans musik. Tack så mycket.